Just det, svara nu. Ja, det var Zlatan. Allt bra med dig, eller? Allt bra med dig, eller? Nej, jag är inte så mycket. Men jag har kommit hem i sväng och softat lite hos mina kusiner. Vad sa du? Jag var i bilen när du ringde, så jag kunde inte svara. Ah, men det är inga problem. Jag trodde du hade glömt mig. Ja, det var jättelänge sedan, men jag menar, vad ska man göra? Jag har mycket att göra, men jag glömmer inte mina vänner. Jalla! Sandra, min dotter. Hon kommer aldrig... Hon är på distriktlaget nu. Är hon död? Hon är på distriktlaget i Västra Götaland. Ja, men det låter bra, det låter bra. Hur går det för dig då? Vad gör du just nu? Jag menar, jag har läst lite om att du jobbar som tränare. Hur går detta då? En division 4 lag här, alltså det är juniorer. Ja. Så du vet, jag gillar att jobba med ungdomar här, så det är så jävligt, så skönt. Jag lovar. Nej, men det var, vad sa du? Jag sa att det låter bra, men om det är någonting, en fin erbjudande där, så kan jag fortsätta. Och samtidigt jag följer min tränarskirbildning där. Ja, för jag menar, jag läste lite om det och jag menar, jag ser ner det också. Så jag tänkte om du ville jobba som för scout för PSG. Jag menar, de har snackat lite med mig och de vill ha en som är bra, alltså. Så det ska vara någonting bra. Ja, jag är jätteintresserad på Sanjero, du vet om det. Är du intresserad av det eller pengarna, eller? Nej, det handlar inte om pengar, men det, alltså, när man har kvalitet, om man söker kvalitet, så det är... Nej, absolut. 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 Ja. Nej, men det är rätt. Jag skojar lite på det. Det är inte bara pengarna som är det viktiga. Ja, precis. Men jag tänkte på... Jag har snackat lite med dem och som du vet så är det tjejer, jag menar, de är araber, de har mycket pengar. Varför tror du jag död? Nej, nej. Så jag har snackat lite och jag har redan gett dig som förslag och de säger att, eller jag skulle kunna fixa så du kan få, vad blir det nu? Det blir runt 50 000 svenska kronor i månaden och sen ska du åka runt i Sverige, du ska åka runt i, vad blir det nu, Danmark, Spanien, Frankrike, lite överallt. Och de kommer att betala alla dina resor, så du behöver inte oroa dig. Ja, du är så grym, du. Den bästa som finns, alltså du, om jag träffar dig, den dag jag kommer träffa dig och ansiktet på dig, jag kommer att slå dig, jag lovar. Varför det, varför det? Nej, jag glömmer inte mina vänner. Vad snackar du om? Åh, fy fan, du gör mig gråta nu. Alltså, det är liksom en grej. Jag glömmer nu, fy fan. Vad sa du? Att du gråter? Eller vad sa du? Alltså, du är inte glömd, du. Varför inte, brorsan? Man måste ha kul. Man måste ha kul i livet. Ja, det är sant. Det är sant. Men jag saknar det också. Jag menar, det var roligt förr i tiden när vi hängde ihop. Ja. Men vad ska man göra? Jag menar, sånt är livet. Jag menar, jag får samtal hela tiden av folk och vad ska jag göra? Jag har knappt telefonen på. Ja, jag kan förstå. Du vet att folk måste också förstå att du är väldigt upptaget, så det är inte lätt faktiskt. Nej, absolut inte. Det är inte lätt. Verkligen inte. Ja. Fy fan. Men, vad sa du? Vad tänker du på? Vad sa du?
Vad tänkte du på? Alltså jag ser att folk måste förstå att det är inte lätt för dig, för att du har mycket att göra där med familjen, med fotbollen. Alltså du vet, om du tar inte samtal, folk måste förstå. Absolut, absolut. Sen går de och snackar skit om mig bakom min rygg, och jag menar, jag är ju lite sånt. Alltså Zlatan, skit i dem, fy fan, strunt i dem, helvete. Absolut brorsan, absolut, det har jag redan gjort. Shit! Nej, men jag menar... Alltså, skit, ja, låt dem prata skit, jag menar, så länge jag är bäst, så länge jag har min plats, så länge jag är given, så länge jag... Jag menar, jag gör det jag älskar och det går bra, de är bara svartsjuka på mig. Men vad säger som att skicka ett privat helikopter till dig nästa vecka, och du måste komma ner i så fall och skriva på kontraktet? Inga problem, jag kommer ner på Sendero! Jag kommer direkt, jag lovar! Jag lovar, jag kommer direkt! Men brorsan, innan det, du måste åka till Malmö och köpa med dig lite kebab. Har du glömt den pizzeria vi hade där i Lorensbogatan? När vi gjorde vadå? när vi bodde där i Lorensbogatan, vi hade en pizzeria där bakom. Nej. Du vet Anthony han bara snackar och säger, när ska jag träffa Zlatan? Ja. Det kommer, absolut. Du är hans förebild, du är hans idol. Första och nummer ett. Tack så mycket brorsan, tack så mycket. Det var med oss. Sandra, du känner Sandra va? Absolut. Ja, alltså de tänker på det hela tiden. Varje dag när du spelar på, när du spelar en match då. Även de är upptagna, de säger nej, vi ska kolla på Zlatan först. Vi köpte boxen för att de ska titta på franska ligan. Ja, tack så mycket brorsan, tack så mycket. Jag menar... Det är helt sjukt. Nej, men vad sa du? Hur går det med morsan? Nej, men det går bra. Jag menar, jag har sagt till henne flera gånger, då behöver inte jobba, du kan bara ta det lugnt. Men hon vill jobba, jag menar. Nej, mamma njuter av livet, du. Låt mamma njuta av livet, fan. Absolut brorsan, absolut. Nej, men jag tänkte nu, jag menar, de vill intervjua mig hela tiden och Aftonbladet väntar på mig, och så jag sitter här nu hos min kusin och tar det lugnt. Men ska vi skicka ett privat plan till dig nästa vecka, så kommer du skriva på, eller? Okej, inget problem brorsan, jag kommer direkt. Du kommer, sen kanske vi ska försöka få över din familj också. Ja, tusen tack brorsan, tusen tack! Och så glömmer du inte detta, glöm inte detta. Du kan ta en kille från Rosengård, men du kan inte ta Rosengård från en kille. Absolut, absolut. Jag bara säga tack för allt du skrev, alltså den boken som kommer ut, alltså det var grym. Tack så mycket brorsan, tack så mycket. Alltså hela familjen, vi gillar den sättet du pratar, alltså du är inte rädd att säga vad du tycker. Absolut, absolut inte, jag bryr mig inte om någon, jag menar, jag är inte rädd för någon. Ja, det är helt sjukt, alltså jag kommer att prata med min fru, med Daniela, och säga att du vet, jag pratar med Zlatan, hon kommer inte att tro. Okej brorsan, men du får ha det så bra nu, och jag hör av mig till dig kanske om en liten stund. Det beror på... Du har mitt nummer, så det är bara att höra av dig bro. Jag väntar. Absolut. Men då får jag tacka så mycket, och jag ska fortsätta snacka med dem. Ja, det var härligt. Du får ha det så bra brorsan, och hälsa familjen. Okej, tack så mycket. Det ska jag göra. Hälsa familjen också. Tack, det ska jag göra. Du får ha det så bra, så hörs vi. Ja, det gör vi. Tack, ja. Ha det bra. Maximilian, veta! Han busar som vanligt, Maximilian. Du är som pappa. Ja, brorsan. Jävlar, men du får ha det så bra, så
Så hörs vi sen. Ja, det gör vi. Ha det bra. Okej. Tack, hej. Hej.